God morgon, god morgon. Här står jag om brynt smör som precis blev klart, därför att nu ska vi göra en brynt smör hollandaise. Det här brynta smöret vill man inte ska brännas i den här varma kastrullen, så jag häller upp det i en kall kastrull. Så där får med alla de här härliga bottenpartiklarna. Yes. Bra planerat, Johan. Hej, välkomna. Idag ska vi göra en brynt smör hollandaise i sous-viden. Började lite stökigt bara. Nästa vecka så har vi ju, eller jag, tillsammans med er, kära tittare, så vidväcka här på kanalen. Och på tisdag då kommer ju torskryggsreceptet. Och till det ska det vara en brynt smör hollandaise. Och så tänkte jag att man var 17, det blir lite väl mycket liksom att göra en video. Så jag gör en egen video med brynt smör hollandaise. En vanlig hollandaise, kan ha varit med brynt smör den också. Har jag lagt, det gjorde jag för länge sedan ett recept på. Och den länken finns i beskrivningen här under. Där finns även en länk till en video om hur man bryner smör. Om någon undrar liksom hur man gör det. Både hollandaise och brynt smör är en sån sak som kan tyckas vara lite bökig första gången man gör det. Men jag lovar er att bara träna några gånger så kommer det att sitta. Och då blir det liksom det enklaste i världen. Det är också helt fantastiskt att de håller på att blåsa löv här utanför idag. Så hör ni några störningar så är det antingen cirkulatorerna, dammsugaren som nu står på laddning, tack och lov, eller lövblåsen. Kaffet är Slöinge, kafferosteris espressobrygg. Espressobrygg, espresso, ja, espresso. Som vi köpte nu ner till Sia glassfabriken. En hollandaise, det är ju egentligen superenkelt. Man tar någonting som är surt, typ citron, vinäger. Allra helst så tar man vitvinsvinäger och lite vitt vin och lite vatten. Och så har man i en persiljekvist, lite finhackad schalottenlök, lite... ja, några korn vitpeppar och så sjuder man det där som man reducerar ner, får fram smakerna ur persiljan och vitpepparn och så använder man den vätskan, så man silar av det där och så tar man vätskan, så vispar man det med några äggulor och så värmer man på det tills det blir varmt, typ 79, 80, 81 grader, kanske 82 om man är galen. Men det blir liksom fluffigt, det blir ordentligt fluffigt, det blir som att vispa äggulor med mycket socker, förstår ni vad jag menar? Det blir liksom, ja, det blir en fluffighet i det. Och då har man samtidigt smält smör och sen så häller man i smöret som har ungefär samma temperatur, alltså inte på graden, men smöret ska inte vara kallt och äggen varma, så ungefär samma temperatur. Så häller du försiktigt i smöret så här, och så vispar du samtidigt. Och där brukar många bli oroliga och säga så här, men det är då det spricker. Ja, men då har du hällt i smöret för fort eller så har du för olika temperatur. Och så träna, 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 träna och sen är det där piece of cake på riktigt. Men man kan också göra en sous vide, därför att då kan du bara slänga ner alla ingredienser i din påse, slänga ner i ett vattenbad. Och så glömma bort det tills det är dags att servera den och då bara bländar du det. Mixa det. Man kan göra hela liksom balunsen med göra den här reduktionen och allting. Men somliga, de kör bara med citronsaft. Och det blir också gott. Alltså, ibland vill man göra en snabb och enkel. Och det blir jättegott. Det blir mycket godare när man köper färdig. Och man får känna stolthet när man har gjort det själv. Och ibland vill man så här stå och bara, ska jag ha 3 eller 4 vitpepparkorn? Nu ska vi se de här vitpepparkornen från den här regionen. För att det är också roligt. Och det är, båda är rätt. Och idag gör vi den enklare varianten. Men vi gör den också sous vide. Så det blir ju lite mer komplicerat kan man tycka. Ja, men ni förstår. Det måste vara kul att hålla på i köket. Så då gör vi så här då. Ska vi se hur pedagogiskt det här blir. Det här är smör. Här har jag lite färdig schalottenlöksvinäger, men det funkar med lite citronjuice eller ja, vanlig vinäger om det skulle krisa så. Men det, vanlig vinäger kan bli lite väl punchy. Ah, det löser vi. Och så har vi, tänkte jag ha en liten skvätt med dijonsenap. Tabaskon ska vi ha sen. Lite vitpeppar och 3 äggulor. Tar vi fram den här, den lille. Och så försluter vi den här. Så, kolla, perfekt. Så gör vi den typ så där lång. Peta ner den här påsen så här i, va? Då är det så lätt att hälla i utan att det dräller en massa. Och så viker man ner kanterna lite så. Då kan kanterna sitta över så här. En matsked vatten. En matsked vinäger. Schalottenlöksvinäger för att det är lite mer smak i den. Det är ju äkta schalottenlök i. Ganska kul. Men den här är god. Och så tar vi citron. Och så tänker att vi ska ha i typ nästan. Ja, säg en tredjedel matsked då. Nu ska ju inte den här smaka senap. Jag vill bara ha lite smak ifrån den. Så att, ser ni här hur mycket det här är? Det är typ bara en knivsudd. Bokstavligt talat. Lite vitpeppar. Vi kan smaka av den mer sen. Ett kryddmått salt. Och vi kan smaka av den med salt sen också. Det behövs förmodligen vara lite till i den. Så här va. Och så har vi äggulorna. Så här. Kan vi bara...
Vispa dem lite. Och så var det smöret. Då tänker jag 180 gram. Så vi ställer den här på en våg. Och nu är det här svalt. Om jag skulle ha hällt på det liksom när det var helt nybrynt, då hade det här gått åt fanders, bokstavligt talat. Tabaskon ska jag ha för att smaka av med sen. Och så sätter vi den här i. Stänger igen. Låser igen. Och så när vi ser att... Ja, sådär. Klart! Väl tillsluten. Ägg och smör. Mums! Vattenbad, 65 grader. En sån här klipp för att hålla fast kablar och videoutrustning. Om vi nu sätter den... Hur tänkte jag med det här nu då? Så här. Blums. Det är strålande. Så, får den ligga där en timme. Nu skär vi upp den här påsen. Så häller vi ut allt innehåll i den här bunken. Rubb och stubb. Och så petar man in stavmixer. Syns som att det här blir skit i alla fall. Ja, det där gick ju förstås käpprätt åt helvete. Så nu provar vi igen. Nu gör vi om det här. Då tar vi en matsked vinäger. En halv matsked citron. Tre gulor. Nypa salt. 120 gram brynt smör. Så där tar vi och försluter den här. Perfekt. Åker den här ner i vattenbadet. 65 grader då. 40 minuter den här gången. Skammen som ger sig när den här legat i 45 minuter, 65 grader. Efter halva tiden tog jag upp och masserade den lite. Ja. Låt oss hoppas. Den här gången har jag tagit fram min superblender. Sätter vi på locket här uppe men tar av hatten. Så startar vi den. Fullt. Ja, sådär då. Så häller vi i det här. Hur blev det här då? Det här blir ju skitdåligt. Den är ju fortfarande helt skuren. Det ser ut som att den har skurit sig, men ha förtröstan, den går ihop sig. Gör den verkligen det? Här går inte att servera, det ser ut som skit. Oh. Alltså, det är klart att det går att göra en jättegod hollandaise sous vide. Alla andra verkar lyckas med det, men faktum är att den här gör man ju minst lika snabbt och enkelt på frihand här vid spisen. Så nu tänker jag göra på det viset istället. Nu bryner jag smör och sen ska vi göra resten. Här har vi en kastrull. Här har vi citron. Så har vi ungefär en matsked citronsaft. Har vi en skvätt vinäger? Jag kör med schalottenlöksvinäger, men det går jättebra med vanlig också förstås. Eller lite vitt vin eller vad sjutton. Fyra äggulor. Vispar vi de här. Sätter jag på den här på lite värme. Typ 8 på en 14 gradig skala. Nu ska vi göra det här fluffigt. 7 på en 14 gradig skala. Och så rör jag hela tiden så inget fastnar i botten. Och samtidigt nu så håller jag förstås koll på den här krabaten. När det börjar dofta nötigt och man ser de här små bruna partiklarna bildas. Ja, då är det mannen mig brynt. Så, rör vi den här. Tada! Brynt smör. Häller vi upp det i en ny kastrull så att det inte blir bränt. För den här kastrullen är fortfarande varm. Ska bara ta och skeda av det här lilla skummet som bildas ovanpå. Ibland kan det bli som en liten skorpa nästan. Behöver inte vispa hysteriskt. Ska bara säkerställa att det inte fastnar ut med kanterna. För då blir det äggstanning där. Sänka värmen på den här ganska markant. För nu märker jag att den börjar bli varm. Det börjar ryka om den. Nu, fluffig och fin. Då häller vi lite smör. Och så vispar vi. Så häller vi lite mer smör. Ser direkt här att den här håller på att bli väldigt tjock. Behöver mer vätska. Ska vi ha lite vatten. Ju mer fett vi har i, desto fastare blir den. Så nu häller jag i lite vatten. Vispar. Så att den ska bli lösare. Var lite snål med vätskan där i början med andra ord. Går vi med lite mer smör. Vispar in det. Lite smör till. Kan vi vara lite aggressivare med smöret här, för det har gått i. Det känsligaste är precis i början. Det här blir ju superfint.
Och lite mer smör. Tar vi och smakar av. Ska vi se hur... Mm, vi närmar oss. Vi är så väldigt nötig och fin utav det brynta smöret. Lite mer citron. Här är lite salt. Men som sagt, jag gillar ju min tabasco. Så. Bara stänk. Klarar fortfarande lite smör till. Smakar vi av. Kolla om du vill mer syra, mer salt. Ha! Där har vi den. Kolla. Brynt smör hollandaise. Krämig, fluffig. Rinnig som den ska vara. Ibland går man över ån efter vatten. Jag förstår smidigheten med att kunna sovida en hollandaise och sen bara blända ihop den. Men faktum är att det här går ju så himla snabbt att göra bara liksom för hand. Så varför hålla på, jag vet inte, krångla till det. Jag säger nog mest så för att jag är besviken och att jag misslyckades. Men den här är ju helt underbar. Ja, det är så här det funkar ibland. Tyckte det här var kul, vill se mer sådana här såsrecept så tryck jättegärna på like. Har ni några tips på hur 17 jag får till den här sovidade hollandaisen? Skriv en kommentar, för alla säger ju att det är så himla enkelt. Glöm inte sovidveckan, alla härliga recept vi ska beta av. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det. För jag är ju som bekant snart tillbaka med en ny video. Ha det gott, hej!